I den här videon så ska jag visa hur du hittar enheterna på just din sajt. Här är jag inne i Jamf Pro och för tillfället så ser jag inga enheter. För att kunna söka på enheterna så behöver du klicka på menyn här och välja Mobile Device och sen tryck på Search. Nu får jag upp alla enheter som finns på den här skolan och då kan jag då söka på informationen som finns antingen i Name, Serial Number eller Roll. Om det är ett fält här som du saknar, till exempel Asset Tag, så behöver du lägga till den här informationen. Asset Tag hittar du här uppe. Du trycker på det här kugghjulet. Du går till Device Management och sen klickar du på Inventory Display. Här väljer du vad du vill kunna se när du gör en sökning. Så jag trycker på Edit. Och då hittar jag här Asset Tag, där det kan finnas i viktig information på just de elever eller de iPads som du tittar efter. Jag trycker på Save. Och sen går jag tillbaka till Devices. Och sen gör jag en ny sökning genom att bara trycka Enter. Nu så får jag upp även Asset Tag. Och det kan vara information som ni har sedan tidigare från Meraki som ni vill komma åt. Och då kan jag söka då på till exempel Kristel. Där hittar jag hennes iPad. Och där säger jag C-numret och pedagog.